Babblarna är liksom en livräddning för föräldrar. Vi tycker ju att det är ett pedagogiskt koncept som jobbar med barns språkutveckling. Men föräldrarna tycker att det är en chans att få borsta tänderna eller tvätta håret eller få vända sig om och göra någonting i några minuter. Det blir förströelse eller liksom tidsfördriv för barnen som ändå har ett innehåll som föräldrarna kan leva med, eller vad man ska säga, som de tycker är bra och okej för barnen. Och det faktum att väldigt många barn lär sig att prata med babblarna gör ju att föräldrarna känner att det här är faktiskt okej. När man ringer vårdguiden och har barnen har ens barn kan inte sova, då får man tips av personalen där att har ni provat babblarna. Så de har en väldigt lugnande effekt.